Välkomna tillbaka. Vi har nu kommit fram till kapitlet om selektioner och iterationer. Så det är det som vi ska gå igenom i den här delen. Selektioner och iterationer är någonting som används hela tiden i all programmering. Det är inget undantag att vi har det i JavaScript heller. Om vi börjar från början då, så kan jag väl säga som så här att alla program som man använder, alla program överhuvudtaget, oavsett vilket programspråk man använder sig av, så är det tre stycken datastrukturer som man följer, eller tre stycken typer av exekveringsstrukturer som man följer. De här tre är sekvens, selektion och iteration. Alla program är uppbyggda runt dessa tre. Och oavsett vilket programspråk man använder sig av eller vilken teknik man använder sig av, så är det alltid någon av dessa tre som man använder sig av. Sekventiell exekvering innebär att när man skriver sin kod, så utförs alla operationer, alla kommandon man ger, utförs i den ordning som de helt enkelt står skrivna i koden. Selektion, ja, då sätter vi upp någon form av vägval i programmet. Exekveringen kan antingen fortsätta åt det ena hållet eller åt det andra hållet, så att säga. Slutligen så har vi den sista typen, som är då iteration. Och iteration innebär att vi upprepar delar av koden. Alla de här tre använder vi utan att tänka på det hela tiden, och normalt sett så blandar man alla dessa tre exekveringstyperna i ett vanligt program. Om vi börjar från början och tittar på selektion, titta på sekvens, så sekvens innebär att vi helt enkelt utför de satserna som koden består av i den ordningen som de står. Rad för rad betar vi av det som står där, och vi utför de instruktionerna som finns där. Ett exempel skulle kunna till exempel vara att vi skapar variabler, frågar efter ett värde, skriver ut det värdet, frågar efter ett annat värde och skriver ut det värdet. Vi har här en sekventiell följd, att vi först gör det här och därefter det och därefter det och därefter det, så att säga. Det här är en vanlig sekventiell sätt att exekvera saker och ting på. Jag tänkte vi skulle ta och göra ett litet exempel på det där. Jag har gjort en fil här som jag kallar för sekvens, och det är den som vi nu ska greja lite med. Jag tänkte att vi tar och börjar med att specificera upp två variabler som vi kallar för ålder och längd. Tanken är nu att vi ska göra en webbsida som efterfrågar just hur gammal man är och vilken längd man har, och sen så ska programmet skriva ut det här. Åldern, den tar vi reda på genom att fråga användaren, och vi ska nu se ett av de vanligaste sätten att göra detta på i JavaScript. Det finns nämligen en inbyggd funktion som heter prompt. Ange din ålder. Funktionen prompt ser till att skicka upp en sån här JavaScript-ruta på skärmen där man kan fylla i någon form av värde. Det värdet som vi fyller i där kommer prompt att returnera, och vi sparar undan detta värde i variabeln ålder. Därefter så frågar vi efter hur lång personen är. Längden får vi reda på samma sätt. Vi anropar funktionen prompt, ange din längd. Och efter det så har vi då sparat undan både besökarens ålder och besökarens längd, så då kan vi skriva ut det. Utskrifter kan vi göra på flera sätt. Jag väljer här alert, som skickar upp ytterligare en ruta. Du är, och så ska vi skriva ut hur många centimeter, eller hur gammal man är kan vi börja med. Du är, och så strängkonkatenerar jag ihop det med ålder. Och så strängkonkatenerar jag ihop det med och är. Strängkonkatenerar upp det med längden. Centimeter lång. På det sättet så kan vi då med hjälp av promptrutor ta reda på information, och med hjälp av en alertruta och lite finurlig strängkonkatenering skriva ut på skärmen hur gammal man är. Sparar, hoppar till webbläsaren och testar det där. Ange din ålder. Ja, 38.
yta är jag? Ange din längd. 1,81 är jag. Trycker vi på OK-knappen och vi får ut en alertruta som säger du är 38 och är 181 cm lång. Precis det jag visste. Vi kan även snygga till lite grann här och säga du är 38 år och är. Sparar och kör om det här. Ange din ålder, 38. Ange din längd, 1,81. Och den skickar ut en ruta där det står du är 38 år och 181 cm lång. På det sättet så har vi då använt prompt och alert för att hämta in och skriva ut värden. Det här programmet använder sig av vanlig sekventiell exekvering. Vi utför och gör raderna i den ordningen som de står skrivna i programmet. Det finns andra sätt att exekvera sina program på. Vi har kommit fram till den andra modellen av exekvering. Selektion. Ja, selektion innebär att vi har kommit fram till ett vägval i programmet. Vi kan göra på det här eller det där sättet. Vi använder selektioner för att styra exekveringen av program. Här har vi till exempel selektioner. 10 kronor är mer än 5 kronor. Ja, om vi utvärderar det där uttrycket så kommer vi fram till att uttrycket är sant. Och det är det som är en liten stöttesten vad det gäller all form av selektion. Vi kommer alltid att kunna evaluera fram svaret sant eller falskt i en selektion. Påståendet jag är längre än Michael Jordan. Ja, det där är ett falskt påstående eftersom jag faktiskt inte är längre än Michael Jordan. Vad det gäller selektioner så finns det några olika modeller av selektioner. Vi ska kika på dem alla tre. If eller if-else-satsen är den första varianten av selektion som vi ska titta på alldeles strax. Efter det så har vi en speciell form av selektion som heter en switch. Och slutligen så har vi den här fruktansvärda operatorn som vi aldrig någonsin ska titta åt som heter villkorsoperatorn, frågetecken kolon. Det var ju den som var så oläsbar så att vi inte ska använda den där operatorn. Men som sagt, den finns och om ni stöter på den så vet ni vad det handlar om i alla fall. Tänkte vi skulle ta lite exempel på det här med selektion. Om vi tänker oss att det finns en tenta och för att klara tentan så ska man få 25 poäng på tentan. Så om vi tänker på det så här så har vi en jämförelse där. Om den här studentens poäng är 25 eller mer så är man godkänd. Om man inte har 25 poäng eller mer så är man alltså inte godkänd. Men om vi tittar på hur den där exekveringen skulle kunna tänkas gå till så om vi tittar till vänster i bilden här så börjar programexekveringsflödet här uppe. Och där kommer vi fram till en jämförare som kontrollerar poängen. Och om då poängen är 25 eller större kommer vi ut i utgången true, vilket leder oss till en alertruta som säger past. JavaScript-koden för det där skulle motsvara if grade större än eller lika med 25, alert past. Jag tänkte vi tar lite exempel på det där, Helge, också. Vi gör oss en ny fil. Och sparar undan den där. Det vi ska göra nu är att deklarera en talvariabel. Skapar oss en talvariabel. Och därefter så frågar vi efter ett tal. Med hjälp av tal är lika med prompt. Och det vi vill skicka ut i promptrutan är ange ett tal. Därefter så kommer vi fram till en selektion här. Därför att om detta tal är större än eller lika med 0 så skriver vi ut att det var ett positivt tal. Talet du skrev var positivt. Vi sparar och vi hoppar till webbläsaren och testar. Ange tal 34 till exempel. Talet du skrev var positivt. Om vi nu testar motsatsen. Vi tar och skriver in minus
32 och trycker på OK-knappen och vi ser att det blir ingen förändring där. Anledningen till att det inte hände något så att säga var att vi har kommit fram till ett vägskäl i programmet och vägskälet säger att om vi har skrivit in ett tal som är större än eller lika med 0 så skriver vi ut att talet var positivt. I annat fall, som vi ser i exekveringen av programmet, så gör vi inget speciellt. Jag tänkte vi tar ett exempel på hur vi kan göra för att få till det andra fallet. Vi tar och skapar oss en ny fil. Och sparar undan den där i form av 5elseif.html. Vi ska nu göra en ungefärlig samma sak. Vi deklarerar en variabel vi kallar för poäng. Därefter tar vi reda på hur många poäng någon hade på en tenta med hjälp av prompt. Poäng är lika med prompt och vi frågar efter ange din tenta poäng. Om nu den här poängen är större än 25, det vill säga if poäng är större än eller lika med 25. I sådana fall så kan vi skriva ut på skärmen att man klarade sig. Grattis, du klarade tentan. Men om det är nu så att vi inte har kommit upp i så pass många poäng, då kommer vi till den andra varianten av exekvering här, nämligen till selektionen som säger att tyvärr det blir omtenta. Sådär, vi har nu skrivit ett program som använder sig av selektion. Vi frågar först och främst efter hur många poäng man hade på tentan. Därefter jämför vi om poängen är större än 25 eller inte. Om poängen är det så fortsätter exekveringen här genom att vi skriver ut på skärmen du klarade tentan. Annars, eller else, så skriver vi ut tyvärr, det blir omtenta för dig. Här har vi våran villkorssats som jämför det som ligger lagrat i variabeln poäng med 25. Om vi jämför de här två talen tillsammans så kommer vi fram till att poängen faktiskt var 25 eller större. Då skriver vi ut det där, det vill säga vi har kommit fram till ett vägskäl i programmet där vi kan göra på det ena sättet eller det andra sättet. Vi testar i webbläsaren. Ange din poäng. Ja, jag dunkade till med 12 poäng. Tyvärr, det blir omtenta. Eller om vi tar och kör det igen. Och så var vi på bra humör och satte 43 poäng. Och då säger den grattis, du klarade tentan. Nu har vi nu gjort en selektion här som vi kan använda oss av för att kolla om programmet har, eller om ett visst villkor uppfyllt, så gör vi på ett sätt, i annat fall så gör vi på ett annat sätt. Vad det gäller if-satser då, så finns det, vi kan kalla det för tre varianter av if-satser. Om vi börjar från början så har vi sett de två första redan, if, ett visst villkor, och sedan satser, det vill säga om villkoret är uppfyllt, om det som jämförs i den här mellan parenteserna där, om det blir utvärderat till sant, det vill säga att vi har ett sant uttryck där, så kommer vi att utföra satser, det vill säga vi gör det som finns inuti if-satsen. I lådan under så har vi lagt till ett else-krav också, det vill säga att if ett visst villkor är uppfyllt så utför vi satser 1. Else så utför vi satser 2. I den rutan så kan vi väl säga som så här att om det här villkoret utvärderas till sant så utför vi villkoren under satser 1. Däremot, om villkor utvärderas till falskt så utför vi istället satser 2. If villkor satser 1, else utför satser 2. Det här kan man ju naturligtvis skriva på ett litet annat sätt och vi kan skriva det på det sättet som vi ser den i den röda rutan här. If villkor 1 utför satser 1, else if villkor 2 utför satser 2. Om villkor 1 är uppfyllt, det vill säga det utvärderas till true, så kommer vi då att utföra satser 1.
Om det däremot blir falskt så kollar vi istället om villkor 2 möjligtvis är uppfyllt. I sådana fall utför vi satser 2 och så vidare. Exekveringen av det här programmet kommer att gå in i någon av raderna som det står satser på. Om inget av ovanstående rader eller om inget av ovanstående villkor utvärderas till sant kommer vi att utföra det som finns under else-satsen, det vill säga utför satser 1 plus 1. Om någon av de här villkorna värderas till sant så kommer vi utföra satserna som finns där under if-satsen. Däremot om ingen av villkoren utvärderas till sant så utför vi det som finns under satser 1 plus 1. Det vill säga det som finns längst ner i listan här. Om studentens poäng är högre än 25, skriv ut godkänd, annars skriv ut underkänd. Det här exemplet såg vi på alldeles nyss. Men jag tänkte vi skulle ta ett exempel på det här annars om-uttrycket, eller else if som det heter på engelska. Jag tänkte att på vårt lilla betygssystem där så skulle vi föra in gränsen för VG. Om studentens poäng är högre än 38 så får man ett VG. Är det högre än 25 så får man ett G. Och är det inte något av de där två så får man då ett U. Jag tänkte vi tar och tittar på hur vi kan fixa till det där. Vi börjar med att göra en ny fil. Och spara undan den där filen som 5elseif.html. Det som nu ska hända i den här filen är att vi ska lägga till ett VG-gräns också på betyget. Vi börjar i vanlig ordning att deckla upp våran poängvariabel och tilldela den här variabeln sitt värde genom att använda oss av en promptruta som säger ange hur många poäng du fick. Nu har vi antalet poäng, så det vi vill kolla är om den här poängen är större än eller lika med 38. I sådana fall skriver vi ut med en liten ruta. Det där luktar VG lång väg. Sådär. Om vi nu vill kontrollera hur G-gränsen är så skriver vi, om det inte nu uppfylldes det här kravet, så säger vi else if poängen är större än eller lika med 25. I sådana fall så skriver vi ut istället det blir ett G till dig. Och i annat fall else så skriver vi ut U loser. Så där. Vi kan nu titta på hur det där fungerar i våran webbläsare. Idag fick jag 45 poäng. Så då skriver den ut det där luktar VG lång väg. Om vi istället bara dunkade in med säg 28 poäng. Då blir det ett G, och om vi inte riktigt hade flytit med oss och fick in hela 3 poäng säger vi, så säger den att det blir ett U tyvärr. Det här är alltså skrivsättet vi använder oss av för att just få fram och hitta de här möjligheterna, de här varianterna där vi kan få fram ett VG också. Observera nu att det här spelar roll vilken ordning vi har de här satserna i. Låt oss säga att vi dummar till oss lite grann och kollar först G-gränsen och därefter VG-gränsen. Då blir det här helt fel. Låt oss nu säga att vi får 47 poäng på tentan. Vi kommer till den här raden, kontrollerar om poängen är högre än 25. Ja, det är den ju faktiskt. Så vi går in i den här if-satsen och skriver ut att det där blir ett G. Det där blir helt fel, därför att vi fick ju så pass mycket poäng så vi borde ha fått ett VG istället, va? Eftersom det här är en else-sats så kommer vi aldrig någonsin att gå in i den där.
då vilken ordning vi skriver de här grejerna i, det spelar faktiskt stor roll. I det här fallet så börjar vi med att kolla VG-gränsen därför att den är den högsta utav dem. Och sen så går vi liksom neråt och neråt i kraven allt eftersom. Så det är också en sån här liten grej som man behöver tänka på när vi håller på med att göra selektioner.